Johannes Lagten heter jag. Jag är vd för Marion Music Group. Idag ska vi snacka om B. Robin och våra framtida planer. Singel med EP i typ början av december, slutet av november. Ja. Och gå till radion redan slutet av november. Ja, alltså precis. Vi borde gå till mitten av november. Precis. Jag har mycket någonting innan. Ja, jag tänker jag har möte med P3 på fredag. Så då tänkte jag spela upp allt han då. Precis. Och sen så kanske vi kan släppa en tredje singel direkt efter jul. Vi kör. Ja. Soft. Det var köpen igen. Vi hade möte precis, jag och Bell och Gran. Och vi beslutade att vi skulle släppa EP:n den 4 december. Så jag tänkte vi ska berätta det för Robin. Se vad han tycker om det. EP coming now! Exakt det jag ville ha. Fucking winter! This winter. Ja, men det är bra. Då det vet blir du det. Perfekt julklapp till alla Sveriges barn. Ja. Eller inte barn. Det är lite för till alla. Texten. Till alla. Exakt. Till alla. Men det blir årets julklapp helt enkelt. Exakt. Idag jobbar jag med Chris. Vi ska skriva en ny låt. Vi tänkte gå lite åt det rockiga hållet. Vi har ett litet riff. Hur fan var det att spela? När jag kommer in till, och så säger jag till Chris bara, ska vi göra en låt av det här? Han bara, absolut. Så tar han fram några trummor och så spelar in lite gitarr. Och sen bara helt plötsligt låter det asfett. Och det enda jag har gjort är liksom ta tre ackord. Det är det som jag ska ta om med det. Ja. Det gör ju inte alla producenter. Eller? Nej, men jag vet inte, men jag tycker att du är extra duktig. Det är bara att ta åt dig. Var det perfekt läge precis när jag hade gått in i sångbåset och gå och koka kaffe? Yeah. That's how our room, man. This is a bookshelf right here. This is where I hang out. This is... Okej. Let's sing some. Alltså, vi ska lägga slasksång nu så vi vet ungefär hur... Vi ska ha lite coola stämmor sen på den här. Ganska mycket. Ja, men precis. Oh! Ah! Oh! Ah! Så vi ska lägga slasksång. Fortsätta på låten. Försöka få låten och låta lite typ färdig. Sen så ska vi skriva klart själva låten. Och sen göra om sången på riktigt. Jajamensan, det är det vi ska göra. En, två, tre. I wanna strip you down, wanna give you that thing that you're asking for, but you're making it hard for me when you're playing hide and seek. Like na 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 na. You're making it hard for me. Nu pissar han med oss, vi har inte fattat ett skit av. Besiktningen är giltigt i 2010. Let's check. Ska jag köra? Punchen fixad. Det här är så jävla roligt att Robin har. Det tror inte jag Robin vill att ni ska filma, men det kan jag ändå. Mm. Det är hans första singel från 2009. Och han har typ 150 stycken i bagaget. Varför har du det egentligen, Robin? Ifall om det blir något gig med de gamla låtarna. I lägenheten i flyttstäder, jag kunde bara inte slänga dem. Ja, just det. Vi ska till
United Stage, som är ett av Sveriges största bokningsbolag, och har möte och går igenom Robins kommande spelningar och hur vi ska lägga upp allting. Sen kommer ut och giggar, syns på klubbar. Men vi har gått såna trevlighetslektioner nu här. Ja. Bättre etikett, ja. Robin har lärt sig säga tack. Tack för maten. Ja. Tack för att ni kom. Ja. Tack för att jag fick komma. Och massa ja. Nere. Väldigt roligt att se er. Kul att vara här. Ja. Hej, Johannes heter jag. Vi ska möta med Dennis. Tack. Det är Sveavägen. Fan, vad säger du? Ska de spela på Hudsfred? Ja. Måste lite imorgon. Jag ska sätta dig i foton. Ja, men gud, så är det fan du kunde göra. Ja, precis. Så. Nice. Ja, vi har ju en singel ute som jag hoppas ni har. Så har vi skit. Ja. Och det har funnits ganska bra. Vi har också kommit på P3. Kör Estadin Gata, Metod 2, Easter 5. Och det är lite snöra på oss lite P3. Ja, lite P3. Och det är färdigt. Ja, tack så mycket. Vi hörs snart. Jag tror att det är själv. Ja, det gick inte så jävla bra det där. Nej, jag ska. Det gick skitbra. Det gick väldigt bra. Jag är jävligt sugen på att sticka ut och spela nu faktiskt. Det var en. Asbra, tack. Vi tittar här till det sista.